Kvällen är din, denna remarkabla underhållning, idéspruta Björn Winberg från 1983. Nu, om ni kommer ihåg i starten på det här programmet, så hör man en röst som skriker: nu kommer Winbergs revyn. Och så kommer de med: vem är det? Det är jag. Är det du? Ja, och jag skriver inte, jag skriker. Ja, nästan. Jag säger med god stämma, jag hade skolat mig. Ja. Tage hade övat med mig. Så jag Tage säger, sa? Ja, Winbergsteatern. Ja, just det, så ja. Sa du ja. Ja, och sen kommer de in i tur och ordning, i åldersordning. Just det, ja, det är bra. Nu kan man då fråga sig en själs bekännelse så här långt efteråt. Blev nu detta som nöjesjournalisten, nöjeschefen på Expressen hade tänkt sig? Ja, verkligen. Det överträffade alla förväntningar. Det kan du ju begripa själv. Ja, man har alltså dessa 7-8 kanoner från 50 års nöjeshistoria i Sverige på ett och samma bredde. Men jag vill nu säga så här, du tjatar om det här med att det är min idé och så. Idén är naturligtvis min, just detta. Men sen har jag egentligen inte bidragit med ett skvatt. För att när jag sen kom och sa vad jag ville ha, så sa de, och sen gjorde de någonting helt annat. Och framförallt så bytte de ju nummer. Va? Ja, men det var, tror jag, var vitsen. Ja, det var inte min vits. Utan det var dem. Och jag är inte riktigt säker på vem som hittade på det. Va? Men det blev ju oerhört verkningsfullt, får man väl säga. Ja, det. Men det var de här människorna som gjorde programmet med sin egen kreativitet och idérikedom. Och på ett rekordkort repeterande. Det var det. Ja. Tage påpekade vid något tillfälle att när det är teater, då får man repetera varje dag i 14 dagar. När det är revy, ja, då får man repetera en gång i en liten lokal och en gång i studio. Du nämnde för mig att när det gällde då att välja sina nummer och skälla från varandra, ja. Så hade man tydligen någon form av lottdragning. Nej. Men vid ett tillfälle, den här sketchen, en stulen filt. Ja, just det. Det av Kardemumma. Med Povel och Hasse. Ja, det var en sån konstellation. Ja, det Povel spelade polisen och Hasse den bestulne. Det ville båda killarna göra den bestulne, för det är ju den, det är den tacksamma rollen. Ja. Och då föreslog Hasse, vi singlar slant, sa Povel. Och så singlade Hasse och gjorde så, jag vann, sa. Och på fann sig snabbt i det, och jag tycker han är suverän i den rollen. Ja, det är han. Under pauserna då i repetitionsarbetet, var det några diskussioner om de olika giganternas sätt att göra revy och underhållning? Pratar man om sånt? Nej. Var det generöst? Det fanns inte tid, ser du, för att alltså deras, de jobbade så intensivt allihop. Och det kom fram utskrivna manus. Jag vet inte, men det var ju naturligtvis TV:s underrum, så det är en som jobbar hårt. Likadant kostymer och så där. Att jag skulle spela i frack till exempel, det var kanske min idé. Men och de alla tyckte detta var kul. För det var egentligen en tid då man inte arbetade i frack i nöjesindustrin. Ja, Brasse sa det var härligt. Så det var första gången, ja. Hur trivdes Kardemumma i det här gänget? Ja, det får jag ta det. Ja, det får du ta. När första mötet, när vi träffades första gången, det var i en barack, en av de berömda TV2-barackerna. I ett mycket trångt sammanträdesrum. Då hade alla kommit, och allra sist kommer Kardemumma. Det var någon som meddelade i dörren. Va? Det sa Hasse, nu ställer vi oss upp. Och så ställde vi oss upp och så hälsade vi det då. Nästan, va. Och han blev lite tagen. Ja, vad är det här för? Ja, så här, va. Och så bockade vi oss och satt i oss. Vad var det du frågade? Jag frågade just hur Kardemumma tog de här repetitionerna. Och den. Jo, han var helt med. Och han repeterade och han... och han kom ihåg. Jag menar, han gör en lång monolog på... Gamle man, vet du. Ja, det. Den där han är inte.
De här, han gick lite fel i kasinosketchen. Jaha. Det var, för det sprang de ju runt så här, va, för att återvända. Men det löste sig. Nu minns jag inte riktigt hur det gick till, men det var... Men jag vet ju, råkar veta, för att vi har gjort ett annat program med Kasinorevyn, ja, som kommer så småningom. Och där har Kalle Mumma skrivit så här: vi har varandra och så har vi Kasinogänget i TV. Så han var förtjust i dem. Så oh ja, visst. Ja, jamen, och de var förtjust i varandra. Och det var... Men jag var alltså... Du var jättenöjd. Ja. Vad sa publiken och pressen då? Ja, publiken i salongen, den var nästintill hysterisk glad alltså. Och pressen var jättebussig. Mm. Jo. Och en, det var typiskt, en tidning berömde just den var bäst och den var bäst och sådär. Nej, det var nog en hyllningskör och höga tittarsiffror. Ja, det minns jag. Tack ska ni ha. Hej då.